Jag tog via Appia Antica till den eviga staden, samma väg som på den gamla romartiden. Trafiken är mer intensiv nu, men stan är i stort sett sig lik. På gatan hörde jag plötsligt någon ropa mitt namn. När kom du till stan? Jag var här på. Kom in! Kan jag ta sitt järn? Åke Malm är ordförande i den internationella pressklubben i Rom. Klubben samlar flera hundra utrikeskorrespondenter från hela världen. I snart 35 år har Åke Malm rapporterat från Rom. Under vår husesyn konstaterade vi att en glädjande svensk fotbollsnyhet spridits över hela världen via internet. Sveriges landslagskapten är inte känd som någon större målskytt. Men när han väl slår till så gör han det rejält. Ja, det var länge sedan. Det var nästan ett år sedan jag gjorde mål. För att det var mot Napoli borta förra året vid denna tidpunkten. Så jag ska försöka bättra på min målskörd i år. Ökade med 100% och jag har ett mål till i alla fall innan säsongen är slut. Portugisiska kan du, schweiziska kan du, italienska kan du. Vad ska det bli nu, japanska eller engelska? Japanska blir det nog inte. Men jag har faktiskt inte bestämt mig riktigt än. Jag har ju några kontakter med vissa klubbar hemma i Sverige som är intresserade. Och utöver det så har jag sagt till att jag vill vänta lite, en månad till ungefär. Och kolla lite vad det finns för intressen från England. Så får vi ta ett beslut när februari börjar. Mitten på februari någon gång hoppas jag kunna veta mer bestämt. En del elaka tungor i Rom säger ju då att Jonas Tern är den svenske sicilianaren. Han väntar alltid med besked i sista stund. Är det så den här gången också? Du hade ju stora tankar på att flytta redan i fjol. Nej, tycker jag inte. Jag har ju redan gått ut och sagt att jag inte kommer stanna kvar. Det är väl inte så många som gör det här nere tycker jag. Utan det, jag väntar dem alltid in i det sista innan de ska tala om framtiden vad de redan vet. Utan jag kände redan innan jul att det var dags för mig att byta miljö efter den här säsongen. Jag tyckte inte fanns någon idé att hålla det hemligt. Det var bättre att tala om det på så sätt. Så kan klubben leta efter nya spelare och ha lite mer tid på sig och skaffa fram spelare till nästa säsong. Hur känns det nu de här sista månaderna? Hur är din situation? Har den blivit svårare? Nej, det blir väl alltid lite mer negativt då när man har beslutat sig för att inte stanna kvar på en plats som man fortfarande är där. Men samtidigt tycker jag, för mig inombords så kändes det rätt att göra så här. Och sen så vill jag satsa allt fullt ut på det sista halvåret här och göra bra för mig och avsluta bra med Roma och förhoppningsvis kunna komma på andra platsen som vi siktar på, även om det kanske kommer bli svårt. Och kan vi göra det och man gör en bra sista halvår så är jag nöjd med mina 3 år här i alla fall. 3 mål har Jonas gjort i Serie A hittills. För Napoli mot Parma. För Roma mot Napoli. Och nu det senaste för Roma mot Perugia. Den autografen måste man ju bara ha. Autografsamlande tifosi, tv-kanalen och riktiga skönheter kämpar om idolernas uppmärksamhet på Lazios träningsanläggning strax norr om Rom. Jag kom dit med Lazios utspelning av Milan på näthinnan. Speciellt Pierluigi Casiraghis 2-0-mål hade etsat sig fast. Lazios 3-0-seger gjorde serien än mer jämn och kampen om ligaguldet mer oviss. Ma credo per tutte le squadre perché quest'anno è un campionato molto equilibrato. Soltanto la Juve era stata più continua, però in quest'ultimo periodo insomma ha peccato un po' in certi risultati, quindi si sono inseriti un po' tutte le squadre. Noi siamo leggermente indietro, però già la partita con la Juventus che dovremo affrontare la prossima giornata potrebbe darci una spinta per ritornare tra i primi posti.
Hai due titoli in Europa, due titoli d'UEFA e una della Coppa d'Italia, ma ti manca lo scudetto? Purtroppo mi manca lo scudetto, sì, che è forse il premio più importante per un giocatore, soprattutto in Italia. E quindi mi auguro in questi 4 anni che debbo rimanere a Roma di vincere, visto che la Lazio ne ha vinto soltanto uno nella sua storia, quindi sarebbe per la Lazio e per la città di Roma sarebbe un'impresa che rientrerebbe insomma nella storia. Igor Protti spelade för Bari och var delad skyttekung med Beppe Signori i fjol. Nu spelar båda för Lazio, men än så länge saknar vi Prottis mål. Mancano molto anche a me, non solo a voi. La speranza è chiaro che c'è. Io continuerò a lavorare con il massimo impegno per cercare di ritrovare la via del gol, che è inutile nascondere, per un attaccante è sempre quella più importante, quindi io spero di riuscirci al più presto. Förra säsongen hittade Protti målet 22 gånger och hade stor hjälp av Kenneth Andersson och Claes Ingesson. So che stanno facendo entrambi un campionato veramente molto molto importante, stanno giocando molto bene, sia Kenneth a Bologna che Claes a Bari. Sono convinto che sono giocatori che tutte le squadre vorrebbero. E io, a dire il vero, anche ho una certa nostalgia, soprattutto del mio compagno d'attacco. Dino Sof är en legend i hela fotbollsvärlden. Världsmästare vid 40 års ålder. Tränare för Juventus och Lazio och numera klubbpresident för det ljusblå från Rom. Vilken av sina roller sätter han störst värde på? Beh, senza dubbio nell'ambito del portiere, ho fatto tantissimi anni ad alto livello, nazionale, eccetera, quindi le più grosse soddisfazioni le ho passate da portiere. Credo che lei sia l'unico che è passato direttamente da allenatore come presidente in una grande squadra. Sì, sono uno dei pochi, certamente. Io sono felice di questo, anche perché siamo in una società buona, una squadra buona, quindi abbiamo prospettive anche future molto molto buone di rimanere sempre ai vertici del calcio italiano e magari riuscire a conquistare qualcosa anche in Europa. Ci stiamo provando da un paio d'anni. Non ci siamo riusciti, però pian piano credo che questa società, questa squadra possa fare qualcosa di buono. Storklubbarna från norr fruktar Roms Olympiastadion när hemmalaget heter Lazio. Ska Juventus lyckas bättre än Milan ikväll? Ma sa, la Juventus, anche se in un momento non esaltante, è sempre un'ottima squadra che gioca bene, eccetera. Ha qualche assenza, tipo Boxis che si è fatto male, quindi noi siamo fiduciosi, noi dovremmo essere al completo, quindi in casa ci esprimiamo bene contro le grandi squadre. È una partita proprio importantissima, io sono molto fiducioso. Nu har vi också en världsmästares autograf i vår samling. Åke Malm vet hur man förflyttar sig på bästa sätt i Rom. På Åkes Vespa fick jag skjuts till en av världens finaste arenor. Roms Olympiastadion är en toppmodern anläggning sedan ombyggnaden till VM 1990. Ikväll fylls läktarna av Lazios tifosi. Och nästa söndag av Romas. Olympiastadion i Rom blev känd för världen 1960. Nu är det en av Stockholms konkurrenter om värdskapet för OS 2004. Stadio dei Marmi, marmorstadion intill Olympiastadion, omges av statyer som symboliserar antikens idrottsideal. I början av 1970-talet förstördes en av statyerna av ett blixtnedslag. Sedan dess har en piedestal stått tom. Ända
till nu.